300 om det kommer två goblet Pegasus kör jag till battle på för bana här. Ni ser kanske var det står där upp till vänster. Ja. Jag kan inte prata. Om ni märker att jag är irriterad som jag är, så är det därför att jag har kört några matcher och det har gått väldigt upp och ner. Och jag var mycket bättre än vad förut, måste jag säga. Sånt. Så, njam. Ett bevis på det var för att jag tog någonting. Det där avståndet. Vi ser kanske på den här borta. Lite. Kom igen. Nej, det där var inte mot min mamma faktiskt. Bara för hon är snäll och inte kom. Inte kom, nej, där. Mitt lag, mag. Mag har ett lag som är inte så himla gul. Nej. Det verkar som att vi håller till här nu. Det är helt okej. Inget fel med det direkt. Det var den där, vi fixar honom där. Chapao, fick jag honom. Nej! Vad var det där? Vad fan var det där? Ja, det var den.